Ja, när det Ja, gick och jävla tur förstörde att du höll dig där. byggnader. Vad sa du? Menar ni när ni åkte ner med två tanks där och förstörde alla mina fina byggnader? Ja, precis. Du skulle ju minerat uppgången till borgen. Ja, det skulle jag ha gjort. Mm. Det är många grejer som man skulle ha gjort. Ja. Så det är när vi ska hoppa in i tysk... Ska vi köra eller? Jag tycker väl att vi startar. Jag vill ha ett invite till en observer party. Vilka vill vara med? Ja, tack. Spoon. Mm. Yes, please. Spoon, ska vi köra... Trossis, va? Ja, tack. John. Nej, han spelar. Han spelar. Det var olämpligt. Ribster spelar. Spoon. Senna spelar också. Ja. Burner spelar. Ja. Yes. Kassi. Det är bara jag och Trossis. Näsman är inte här. Och Dasumo spelar också, ja. Just det. Ja. Det är jävla, jävla många som spelar. Ja, alla spelar så jävla mycket hit och dit. Ja, nej, shit, det blir spännande. En 1000-poängsmatch i mitten där. Alltså, fy fan. Är det bara två spelare, fyra spelare? Ja. Ja, det är lite konstigt så här på slutet. Så när det är 1000 victory points, då är det bara två spelare helt plötsligt. Ja. Från att ha varit världens artillerifest den här gången så... Mm. Ola skriver på mailen: bra spelat, måste varit fusk såklart. Blatt mjuk som vanligt. Ja. Ja, ah, men det var en kul match. Ja. Det var kul att titta på. Ja, men det var kul. Så, grejen är också, de två första matcherna, Buron har gått fort båda gångerna. Kanyu och Colin Bell har gått fort båda gångerna. Det har varit de minst intressanta striderna. Jag tror att de kartorna är tristast också. Det är någonting som gör att det... De är inte lika liksom lätt att komma igen på om det, om man får någonting. Jag tror att det är helt klart så. Och Khan är ju uppenbarligen kul där. Liksom, det kan ju svänga fram och tillbaka hur som helst. Särskilt med den där mitten-VP'en. Liksom. Ja. Och den här är den här är ju också skitkul. Den här är den kartan med det här leran i mitten. Mm. Där vi såg vad var det? Ribe förlorade 3 eller 4 squads de första minuterna förra gången. Just det. Mm. Shit, ja, det var så riktigt slakt alltså. Men den vann väl vi, va? Ja, ni vann den precis, tror jag. Det var ju, Ribe gjorde ju en, det såg ut som britterna skulle förlora, men Bride gjorde ju en luftlandsättning av Commandos bakom Dasumos linjer. Mm. Ja, och jag satt ju upp i vänster hörnet. Ja, och Airborne och bara drog in nytt folk. Nu, de har inte satt igång än. Jag gör en liten nedstrapp och kollar. Mm. Och Malmö har gått upp. Nej, blir man av med en sån, då är man fan röd. Bara checkar in här. Hur ligger ni till? Vi är klara. Vi är klara. Ska ni köra igång eller? Ja. Mm. Det är Filip som har bjudit in, tror jag. Då hoppar jag till honom. Ni behöver inte bygga några caches, eller? Yes. Hej boys, sitter ni då? Vad är er strategi nu då? Vår strategi är tryck hårt och släpp inte. Precis. Nej, men du, jag får inget svar i chatten av de här. Skulle du kunna kolla ifall de är redo i Britcoms? Ja. Mans dit där han är. De frågar om ni är redo, de får inget svar i chatten, säger de. Ja, vi är redo. Mm. Ja. Okej, då ber jag dem sätta igång. Vad är er taktik nu då? Vi ska slå dem. Ni kan slå dem? Mm. Okej. Okay. Ska bli kul. Jag frågade dem vad de hade för taktik. De sa samma sak. Ja, att... okay. Det kanske det blir sten mot sten. Ja. Det är bättre. Ge mig några last minute grepp här nu då. Aha. Gå på vänsterflanken. Ska jag gå på stjärnan direkt eller ska jag ta de här duttarna på vägen? De är redo kanske? När ni är, så ni kan börja när ni vill. Ja.
Okej, ja. Nu hörde jag lite mer som jag kanske inte skulle ha. Men det... Ja, de sätter igång alldeles strax. Farsan, ska du spela Britt? Frågar Fie. Jocke och John. Mm. Där Jocke fick bugsplätt så var jag och John kvar bara. Och så hade de dragit ner dem till 3 poäng. Men vi fick inte ner de 3 sista poängen. Så det tog det... Alltså, de höll typ emot kanske en kvart. 10 minuter, alltså hur länge som helst. Ja, då jävlar var man helt slut efteråt. Ja. Okej, nu börjar det här. Nu ska vi se då. Är det ändå 3 minuter kvar? Ja, just det. Lissos. Eller Lysors som Lysors. From the tiny foothold taken on Lysorias. The beaches of Normandy Lysorias. 1944. Allied forces have established an ironclad front across a once occupied Europe. They drove deep into enemy territory, scoring victory after victory while freeing millions of people from the clutches of tyranny. Ja, men där kraschade ju mitt Company of Heroes. Ja, men tur att det kraschade nu då, för då hinner de komma i fatt. Stretching supply lines thin while exhaustion set in amongst the troops. Now with the onset of winter, Allied command has been forced to call a halt while supply and manpower situations are worked out. To alleviate pressure elsewhere, the rugged, forested Ardennes region in eastern Belgium offers a sleepy front, able to be held by new recruits and battle-weary troops. As they find some rest before the assault on the German homeland begins. Läskeplask. Det är jag som dricker den nu. Jag hade druckit en öl om jag hade haft den. Ja, nu när det är bra att smaka öl så blev jag fan sugen. Hoppas jag har en öl hemma. Ja, men god. Jag har en sån här god med skruvkork. En öl med skruvkork? Ja, de här Norrlands ljuslager på den lilla knubbiga flaskan. Jaha. Ja, det är bra sommaröl faktiskt. Ja, de är... Men Alec, jag hade ju en inkling om att ni hade liksom, kände lite på mig att ni skulle vinna förra gången. 2 saker. Dels så är Royal Artillery din favorit commander. Och sen också du, så gjorde ni samma sak som Henke gör nu. Han är Ghost, så han har han har liksom basen längst ifrån fronten. Ja. Och tyskarna körde tvärtom. Man liksom basen, Ghostens bas var närmast fronten. Ja. Och då kände vi, de har tänkt lite mer, tyskarna. Eller förlåt, britterna har tänkt lite mer. Ja, det var faktiskt ingen slump. Nej. Det kan man ju se nu eftersom Henke gör exakt likadant. Det är minst viktigt att han kommer fram. Jag tycker det är dåligt. okamratiskt. Ja. Vi ser vad han har här. Recon Support Company, Airdropped Command Group, a paratrooper support squad and an M1 75mm pack howitzer gun. Den är ju alltså spelets bästa indirect fire. Som fortfarande då är utav grabbar på marken. Och sen har han en M8 Greyhound och M83 Cluster Mines. Att det är den bästa Ghost Commander man kan ha i princip. Förutom i och för sig kanske fortifications. Man kan bygga massa grejer. Ja. Ribster körde Commandos förra gången, så han kommer köra Mobile Assault den här gången. Det är helt. Ja. Sen man kan välja mellan Vanguard och Royal Engineer. Okej, det är igång. Det är igång. Bäven över kör in en östtruppen direkt. On station and ready for action. Our riflemen are now trained in long range tactics. Ja. Ripster tar Mobile Assault, ja. Action Villain tar Assault Support. Och Dasumo kör Mobile Defense.
Ribster traskar genom leran i mitten. Igen. Mm, den här gången har han ingen som möter honom. Ingen på andra sidan. Nej. Han kommer igenom. Jag körde mot den här kartan mot datorn här och då gjorde jag precis som han gör nu. Jag byggde en sandsäck där. Ja. För istället för negativ cover får du helt plötsligt då grön cover. Och då kan britterna bita sig fast rätt hårt där i mitt. Mm. Ingen skott än så länge. Nej. Nej, det här går mycket bättre än förra gången. Sen är jag på väg, han är över på andra högerkanten. Mm. Där hade han också kunnat bygga sandsäckar på den där. Mm. App, app, app. Ribe trycker fram. Ja, det är dumt. Han måste gå upp på patrull nu. Ah, han fick bort dem. De har börjat bygga han fick bort den fjol kanske. Mm. Ja, den... Oh! Den small. Det kostade resurserna. Ja, men det var John som är Ghost som... Okej. Okay. Så det var inte någon... Nej. Eller alltså, ja, det kostar ju såklart ändå, men jag menar, han ska inte lägga pengarna på. Och där är det trippelkapp britter. Japp. IR Pathfinders håller. Mm, men de kommer ju bli utslagna, men det är ändå poäng som tickar ner. Mm. Ja. Vad händer i mitten då? Ribe är över. Och har tagit på andra sidan. Ja. Jaha. Och står i cover. Inte i leran, märk väl. Mm. Ja. Vad ska jag göra nu då? Ja, den är ju präglad så förvånande. Pathfinders har bättre än sig. Jag ska ju dra med dem där nu. Ja, snyggt. Är det så att de blir mycket bättre när de får bättre än sig? Ja. Det hade inte jag koll på när jag körde dem. Det blir väldigt mycket bättre. Det är därför i spelet heter ju Company of Heroes, Alec. Mm. Blir ju heroes. Ja. Förra kartan var ju gjord utav Company of Cowards. Okej, rätt hårt fight mot Senna och vad är det? Action villain. Mm. Ja, Senna har ju flankat den där. Den där MG'n kommer dra. Nej, den kommer att bli wipad. Det är utskjuten i... Den kommer att bli wipad. Ja. The enemy has killed a machine gun crew. Mm. Ställer sig vinst bakom stockarna istället för bakom senast fina sandsäckar i mitten. Ja, men lyckas han göra någonting av sin lilla förledare han fick henne då? Ja, för han får ju retreata här nu, men... Nej, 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 det går inte därifrån, Ribster! Ja, det kör över negativt kanske. Han berycker fram på sin front. Alltså jag tror att tyvärr är det där är nog, man får inte förlora så mycket när man rycker fram där, så jag tror att den skåden kan nog räkna bort. Ja. Och där kommer en rifle grenade också. Utav action villain, snyggt! Ja. Den minst erfarna utav spelarna, helt klart. Men action villains flank har ju däremot fallit helt och hållet. Och vi ser Senna flankar in. Börjar ni gå på patrull också? Han får nog wipe här. Ja. Vad har Börny kvar då? Ja, men de är ju inte... Ja, där. Bygger bävernäver bunkrar där precis. Mm. Två bunkrar. Ja, han kommer bygga en... En... Ja, just det. Reinforce och en healing antar jag. Ser som alla är... Andra snygga tyska rifle grenaden delitar Burners recon-skåd. Är det Daniel som är vass med granaterna? Nej, det här var Dasumo. Det var Dasumo, ja. Nu kan de reinforcea från mitten dock, så att... Daniel försökte en cheeky grenade till. Gick nästan.
fresh officer has arrived. Vi behöver överkalla in en artillery field officer som den här kommandon har. Den kommer ju han ha lite kul med som ghost. Men the drain is on. Britterna har inte förlorat ett enda poäng. Nej. Men nu ser det ut som de tar mitten. Actionbilen går in. Det där. Två stycken MG. Dubbla kulsprutor. Oj, oj, oj. Dubbla kulsprutor. Det där är kört. Ja, nej, bra. Men vi har ju Ribster går in hårt på vänsterflanken. Ja, det gör. Tillsammans med Pathfinders. Ja. Är back. Kom där Sumo. Det är Sumo på en wipe. Tyvärr. One of our forward buildings. Jag snyggt av Ribster att switcha bort dit då han liksom ja, han hade mitten nedlåst liksom. Mm. Bävern över försöker göra en intryck men och kommer på en wickers på vägen. Granat in. Här ryker hans pionjärer. Och Burner plankar MG 42an sina Pathfinders. Ja, för de står och skjuter in i... Ja, den är ju... Dasumos, den är ju... Otroligt placerad, den är. Mm. Skjuter in i väggen mer än att den skjuter in i... Har den en wiper där då? Oj, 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 men artilleri går in på dem där. Ja. Det är Pathfinders som drar in... De har en barrage. Och ingen dålig heller. Nej, det var bra skick på den där jäveln. Men de wipar hans andra unit. Ja. Mm. Men triple cap igen. 310 för tyskarna. Fortsätter det här så blir det ingen tredje match här. Nej. Nej, och Sebbe har ju, eller Sena har ju... Hittills är fast rätt hårt på högerkanten. Mm. Ja, han grävt ner sig bra där. Börjar minera av sig. Här ska de attackera, det är dubbla MGs där. Nu springer de fram över vägen igen, actionbilen. Det var samma som Bävernäver gick på förra gången. Nej, han går bak, smart. Mm. För där behöver de rök eller någonting för att kunna komma fram där. Jag skulle ju trycka på... I och för sig, sen är det svårt. Mitten ser också supertuff ut att trycka på. Ja. Bävernäver gör ett supply drop. Ja, Sebbe har ett bra ställe han har byggt försvar på där. Mm. Ja. Sen är det, det är farligt att bli passiv. Ja. Nu går han ju fram och kastar artilleri där. Om han överlever. Ja, det gör han. Dubbla pack anti-tank guns utav action med den. Mm. Och nu har han lite för mycket folk där inne i artilleriet fortfarande. Det är mycket antitank hos Sebbe, så att kommer det en, jag menar, en scoutcar hade ju gjort det så. Har Ribster en AIC som precis ser ut att överleva? Ja. Eller? Ja, inom Faust-avstånd och han har inte rökt den, så den faktiskt en mortar som tar ut den. Och den är övergiven så att han har ju sina bävernäver skulle kunna plocka på sig en AIC nu. Ja. Se man upptäcker det. Skickar fram oss truppen där till. Mm. Måste röka ut mitten om man ska ha någon chans där. Men vissa units verkar kunna kappa även fast de är pinned. Och andra inte. Eller? Nej, ingen. När man är pinned så kan man kappa, men inte suppressed. Eller vad heter det? Tvärtom. När det är bara... Ribe har lite tuff framryckning av leran. Tvingas fly på vänsterplank. Mm, men han behöver även det till exempel är ju... Han nu blev han pin. Han har ju avkappat mitten. Han har avkappat mitten men han går in igen. Men jag tror inte han fattar hur hårt det är med de där.
Där Sumo gör en tryck på tyskarnas högerflank. Mm. Ribe återtar mitten. Ser du hur bra de där sandsäckarna är? Mm. Där. We are now authorized to request burners, pathfinders. Oh. Mm, och det kappar de av. Den svänger. Och kolla, dubbel-equippade bazooka-team som kommer ta ut Puman nu. Där på Dazooka-slank. Missade nästan. Battalion just reported pathfinders, ready for action. Ja, de har ju mortar där borta som står då. En. Den fastnar inte i leran, det kommer de göra. Mm. Gå inte över den där nu. De har ju givetvis byggt en bunker där. Ja, de gör inte om den missningen. Jag tror att den här artillery field officer har ju rök. Skulle kunna röka ut mitten med artilleriofficeraren. Ja, det var det som helst. Ja. Ja. Artillery smoke bra, kör han. Ja. Burner, eller Ribster har en M175 pack howitzer. Antingen neddroppad då utav... Förmodligen. Ja, den har sån grym range den där. Då om du attackerar med... med kommando, bombkommando, så når den mycket längre åt. Ja, det händer ju rätt mycket grejer att säga på. Man har ju låst ner den där helt plötsligt. Nu är tyskarna snart ner på 100 poäng. Anti-tank gun, ready to do some damage. Burner minerar sina med rear echelons där uppe. Mm. Man får passa sig bara för att det står ju en mortar där borta. Mm. Man minerar rätt tätt. Man har inte gjort någonting utav den där AEC:n. Tycker jag är en miss. Our fighting position now has some ordnance behind it. Och där kommer hans... Burner baitar dem in i. Ja, men den blir precis bra. Ajajaj. Det ligger Sebes MG lite risigt till i huset. Ja. Där wipas de. Från huvudskjuten sen. Sebes front är på väg att fallera där. Mm. Ja, sen har jag gjort... sitt om man säger så. Nu är ner på 70 poäng nu. Ja, vad gjorde han nu? Nu sprang han fram en AT-gun som dog direkt. Oj, ja, han tittar annanstans. Mm, det är ju lite jobbigt för då blir ju... Ja, nu tror jag Sebes front faller här för att han har ju... Det är inget försvar på djupet, utan det är en linje. Mm. Ja, men det är en... Han faller de sketna osk-trupperna. Som inte är typ de sämsta attacktrupperna man kan tänka sig. Ja, precis. Jag kan inte se det. Man ska inte underskatta hur fruktansvärt usla de är. Och nu kommer en Tommy Blob i mitten över bron. Ja, just det. Med Brendan. Han plockar inte upp någonting, utan använder det. Två Pumas tar ut en M8 eller vad de heter. Men de har inget infanteri som kan följa upp där, Dazumo. Nej. Han hade, men jag tror att det har blivit lite skjutigt. Last round in the crease for the Germans, down to their last 10 points. Nej, nu måste vi kasta. Fram allt de har. Det är ju GG. Ja. Ja, då kommer inte ens hinna kappa av. Nej. Nej, men så. Ja, och det är ju väldigt snyggt spelat. Ja, ja. Det var stabilt. 500-0. Ja, 500-0. En riktig stomp, kan man säga. Hur lång tid tog matchen? 15 minuter. Det är under 20 minuter, så att... Oj, oj, oj. Ja, det var...
Action villain. Nu ska jag se, jag trodde nästan. Lord Senna toppar det brittiska laget på 5600. Dasumo toppar det tyska på 6676. Mm. Snyggt, GG. Det var bra spelat av dem, mycket bra spelat. Vi får höra vad de säger. Om man ska summera dagen så har vi seger i Buron för tyskarna, seger i Cagny Colombel för britterna, tre brittiska segrar mot en tysk. Ja. Hur känner du för Adam? Nej, det är för jävla dåligt alltså. Jag kanske övat på kartorna för lite, eller vad tror du, varför förlorar ni? Nej, idag? Jag tror fan vi har övat för mycket. Vi har ju faktiskt provat att spela kartorna, så det är ju uppenbarligen en jävligt dålig taktik. Ni har ju aldrig övat så mycket som ni har gjort den här gången. Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Vi provade ju faktiskt den här kartan, just den här matchen, tidigare idag. Så det var... Ja. Mm. Nej, det var... Jag kan mest tala för mig själv, min egen insats, men det var, jag fick ju spela bra i en match i alla fall, men sen så i, nej, det var inte våran dag va? Nej, jag förstår. Alec, hur känner du nu då? Ja, med din datorsagan. Finns ju ljus i tunneln tydligen. Och det är ju bara att konstatera då att jag och Jane var riktigt usla. Så vet jag inte. Jag tror inte den kartan är balanserad. Nej, jag tror både den första och andra kartan är obalanserade och relativt dåliga. Men det är ju lite hit and miss när man kör de här community-kartorna. Absolut, liksom. Absolut. Visst är det så. Det är tur att vi avrundat åt båda hållen då. Ja. Alltså att det inte var samma lag som hade fördel båda kartorna. Exakt. I alla fall. Jag hoppar över till de andra. Ja, hämta in dem. Hej Jocke. Tja boys, hur känns det där då? Känns bra. Kan vi komma in i ja, men jag tänkte bara höra lite nu, hur känns det? Mycket bra skulle jag vilja säga. om vi hoppar över i general nu, förstör vi spänningen för dem som... Nej, det var ju en riktig stomp med 500-0. Ja. Ja, vi kan hoppa över. Ja, okay. Pushen för att få tillbaka högerflanken. Bara, ja, game bra move. Spel. Ja, jävligt bra kört. Fan, ja, ni sitter bra. Ju som stenar alltså. Är du kvar Filip eller har du rage quittat? Tempting. Nej, fan, alltså ni sitter ju som sten på de här mapsen. Hur mycket har ni kört på de här mapsen? Så sitter ni, sover du någonting på kvällarna? Eller spelar du bara samma map om och om igen hela natten? Ja, vi körde en gång. Ja, vi har övat en gång. Ja, riktigt bra försvar där i mitten. Du, får jag fråga dig, John, vi som tittade på matchen, vi noterade ju att du hade en artillery officer och massor med munitions. Varför rökte du inte ut mitten? Aha. Alltså jag har ju bara kört med Ostruppen nu. Mm. Jag är inte så... Ja, just det, rök har han också. För jag vill ju använda mitt artilleri, men han måste ju komma upp till Veterans-Y. Ja, men ni hade ju rätt bra, du vet, hade ni bara rökt ut, hade han sprungit runt och rökt mitten eller haft sig, och den är ju jättelite cooldown på det där, så att om ni hade, ja, du hade inte behövt lägga röken liksom på dina, eller på hans MG, utan du hade bara kunnat röka ut mitten. Ja, så hade men det är inte så lätt när man är så långt ner i stresskonen, Jocke. Nej, men ändå, ni hade ju tur, jag spelade istället för Dimmermannen, han körde fan kan det bli 600. Vad sa du nu? Förlåt, du. Jag sa, om Dimmermannen hade kört som en ordinarie spelare här, då hade det nog fan blivit 600. Du vet att han sitter säkert och tittar på det här nu. Ja, jag kommer nog uppskatta min kommentar mer än vad ni gjorde. Bra. Ja, nej, det är, som jag summerade innan här, det är tre brittiska segrar idag i Cagny, i Caen och
då i den här perch-svingen. Och den enda förlusten är för kanadensarna i striden vid Buron. Men det är ju aldrig, det vet vi, det beror ju på att ni har så dåliga överbefälhavare, eller hur? Ja, ja. Men jag och Janne Roll spelar ju bara dåliga kanadensare. Ja, det är liksom Diep all over again. Ja. Det är ju faktiskt så att han blev ju, förlåt, Ribe, du skulle säga något. Nej, jag bara känner att det är ju nu någonstans som man är i, liksom, i historien ser hur herr H börjar febrilt leta efter cyanidpillren. Ja, någonstans så. Ja, det är ju faktiskt så att den kanadensiska överbefälhavaren över de där styrkorna, jag minns inte vad han heter, men han fick ju jättemycket kritik. Ja. Ja, Alec försökte ju peppa sig själv och läsa lite om honom i början av spelet, vilket var en huge downer. Ja. Jag bara, vad fan, han är ju riktigt sottig. Det var ingen man ville identifiera sig med sådär. Nej. Oh, det är riktigt kul. Vi sa det när vi satt och väntade här att nu är det, har man det roligaste framför sig. Det är att titta. Det är nästan det roligaste. Vadå? Vad sa du? Du försvann lite. Det roligaste framför sig. Det roligaste är egentligen att titta på replaysen. Ah, just det. På casten. Ja, på casten. Höra vad ni säger.